Okej, okay. Så på det senaste har jag kommit på att det är så mycket jag inte vet som jag borde veta. Och det är så mycket jag borde gjort som jag inte gjort. Fattar ni? Emil, jag har ju varit youtuber i typ 4 år-ish, någonting sånt. Yeah. Jag har inte laddat ner youtube-appen. Va? Jag har aldrig haft youtube-appen på mobilen. Skämtar du eller? Vad håller du på med? Alltså, varje gång någon bara, varför går du in på Safari för att söka på youtube? Jag bara, vem har ens Safari som sökmotor? Ännu fler som kommer döda mig. Jag har aldrig sett Star Wars. Jag vet knappt vad det handlar om. Och ja, jag har ingen förklaring till varför. Emil, har du sett Star Wars? Va? Har du sett Star Wars? Star Wars? Ja. Nej. Seriöst? Okej, någonting som jag listade ut själv för några månader sedan. Det var att, ni vet den här serien, amerikanska, så här, som heter Biggest Loser, där det är större människor som ska så här tappa vikt i den här serien. Eller jag har inte riktigt sett det, men jag tror att de ska så här träna sig till att gå ner i vikt. Och jag har alltid hatat namnet, för jag har varit såhär, alltså det är så taskigt, bara Biggest Loser. Alltså som att de är största loser, ni vet, hur ska man förklara det, Emil? Största förlorarna. Förlorarna, typ såhär, och jag bara, men alltså OMG, det är skittaskigt liksom, men varför döper de till det? Men sen kommer jag på att, loser, det är också på engelska, liksom, den som tappar mest, alltså. Hur ska man förklara? Liksom den som förlorar mest vikt, och det är det allting går ut på, och det är väl det de menar i serien. Så det är inte alls taskigt. Det är liksom biggest, den som tappar mest vikt. Jag har aldrig vetat om det. Ja. Okej, okay, family, listen up. Någonting jag, alltså jag såg det förra veckan. Ni vet mina favoritgodisar, turkisk peppar, som mamma gillar också jättemycket. Visste ni att det stod turkisk peder? Ska du köpa oss här? De här turkisk pepparkonserna som jag alltid gör. Så bara, nej det här måste vara fel. Det stod turkisk peder. Var inte du med då, Emil? Jo. Så konstigt, jag aldrig vet om det. Jag har alltid haft en sån favorit. Jag borde veta om det där. Okej, okej, sista nu. Det är kanske många av er som har hört den. Men jag har aldrig käkat en burgare på Donken. Alltså aldrig. Aldrig. Där fick jag det sagt. Okej, okay, kanske några av er som hört det, men så ja, det var de här grejerna jag har tänkt på i några veckor. Bara, det här har jag inte gjort och det här har jag aldrig vetat. Och varför har jag inte hunnit med det här? Jag är liksom 17-18 år, jag fyller 18 om bara några veckor. Så det var därför jag ville göra den här videon. Jag vet inte om ni tyckte den var rolig eller någonting. Jag tänkte bara, det var lite roligare att jag tog med kameran på olika ställen än att jag skulle sitta i mitt rum och bara, det här och det här, typ såhär. Jag tyckte det här var lite roligare. Jag hoppas ändå ni uppskattar det. Om ni gjorde det så får ni gärna ge en tumme upp. Jag skulle bli jätteglad. Vi ses i nästa video. Ha det gött. Hej.